Hunger is not new to this region, nor is the billions of dollars being spent away. Två flygplan har kraschat in i tvillingtornen på World Trade Center i New York. Terrorgruppen IS har hållit den irakiska... Hej och varmt välkomna till ett nytt och spännande avsnitt av Stoppa krisen. Stoppa krisen är en kampanj av Ahmadiyya Muslimska samfundet som syftar till att bekämpa våldsbejakande extremism och radikalisering samt islamofobi och hat mot muslimer. Har du missat tidigare avsnitt kan du följa oss på stoppakrisen.nu. Du kan även följa oss på sociala medier med hashtaggen stoppakrisen. Dagens ämne handlar om fred. Fred är ett stort och brett ämne. I ett globaliserat samhälle är fred kopplat till internationella relationer och vi alla känner till olika organ som jobbar med fred, bland annat FN. Jag har med mig två gäster idag. Walter Muth, riksdagsledamot för Miljöpartiet. Amir Chaudhry, PR-ansvarig för Ahmadiyya Muslimska samfundet i Sverige. Varmt välkomna. Tack. Vi kan börja med att introducera er. Walter, berätta lite om dig själv och vad du tänker när du tänker fred. Ja, Walter Muth heter jag då. Jag är riksdagsledamot sedan 2010 för Miljöpartiet de gröna. Bor i Angered här i Göteborg. Ja, mitt namn till att börja med, Muth, är ju inte svenskt utan det är ett estniskt namn. Och det har att göra då med min far som kom hit som flykting under andra världskriget. Han flydde från Estland som då ockuperades av Sovjetunionen i slutskedet av andra världskriget. De scener som utspelades den gången på Östersjön i slutet av kriget 1943, 44, 45, de påminner faktiskt rätt mycket om de fruktansvärda scener vi ser idag på Medelhavet. Det var 2000 ester som drunknade ute på Östersjön i sina ansträngningar för att fly då till andra stranden hit till Sverige. Så jag har liksom ett ganska naturligt intresse av de internationella frågorna och naturligtvis fredsfrågan. För om vi inte löser den, freden mellan länderna och också freden inom länderna, att vi inte ska ha inbördeskrig, att vi inte ska ha hat mellan människor inom länderna, ja då löser vi inte klimatfrågan, vi kommer inte lösa några andra frågor. Så jag tycker att den här frågan är oerhört viktig och jag är väldigt glad över att ha blivit inbjuden till det här samtalet här idag. Amir? Ja, Amir Chaudhry heter jag som sagt och är PR-ansvarig här på Ahmadiyya Muslimska samfundet sedan 5 år tillbaka. Och precis som Walter nämnde här så är ju fred en av de viktigaste faktorerna här i världen om vi ska få igenom alla andra saker och ting som vi vill i samhället. Så är just fred den termen som vi verkligen måste sträva efter. Och hur kan vi uppnå fred? Det är väl den frågan både vår riksdagsledamot här idag ska försöka svara på och även jag här då. Ja, det är roligt att ni är här och det är som sagt ett omdebatterat ämne och vi har ju olika organisationer i världen som jobbar med fred, bland annat FN och säkerhetsrådet. Men det har fått väldigt mycket kritik på senaste tid, säkerhetsrådet. Vad anser du om det, Walter? Ja, jag tycker ju att det är roligt att Sverige har fått en plats nu under 2 år i FNs säkerhetsråd. Som vad man vill i en slags regering för världen. Där sitter alltså 15 av FNs totalt 193 medlemsländer. Och Sverige kan då spela in, ta initiativ i viktiga frågor. Så det tycker jag är bra. Men sen är det ju, som du var inne på här lite grann, ett problem med att stormakterna, alltså de 5 stormakterna, Ryssland, USA, Kina, Storbritannien, Frankrike som har kärnvapen, att de också har vetorätt i det här säkerhetsrådet som alltså har 5 permanenta medlemmar och sen då 10 medlemmar som inte är permanenta, däribland Sverige. Och det är väl en av de saker som Sverige nu de här 2 åren vi sitter med ska försöka driva att det här vetorätten från stormakternas sida inte ska få användas lika ofta och vi vill egentligen avskaffa den på sikt.
Och sen har vi en massa idéer då från svensk sida om att göra det mer transparent som det heter. Idag är det lite svårt att bilda en uppfattning om vad som egentligen sker där inne i säkerhetsrådet. Vi vill öppna upp det. Vi vill också öppna upp det för civilsamhället, för religiösa organisationer och andra organisationer ute i civilsamhället. Och vi har faktiskt nu, när vi var ordförande i säkerhetsrådet, vi var inte bara medlem utan ordförande under januari månad, så för första gången någonsin så släpptes företrädare för civilsamhället in och fick följa ett säkerhetsrådsmöte. Och den vägen vill vi fortsätta och öppna upp. För FN är ju allas vår organisation som bor på den här planeten. Det är inte några storgubbar bakom slutna rum som ska sitta och förhandla, utan det ska, som man ibland lite högtidligt säger, hela det globala civilsamhället ska dras in. Och nu har vi ju den fantastiska situationen att vi via internet kan kommunicera med liksom hela världen. Vi behöver inte bara gå uppe på samhällstopparna, utan vi kan horisontellt över hela mänskligheten kommunicera. Mm. Men så du menar att lilla Sverige med 9 miljoner invånare har chans att påverka nu där man befinner sig som ordförande i säkerhetsrådet? Ja, det har vi faktiskt. Vi har ett väldigt gott rykte fortfarande ute i världen, Sverige. Och det kanske har att göra med att vi är ett litet land. Och tack och lov är vi ju fortfarande militärt alliansfria. Vi är inte med i NATO, och jag är av den åsikten att vi absolut inte ska gå med i NATO. Just för att vi då har trovärdighet ute i världen. Vi tillhör inte ett tydligt maktblock så. Och det gör att vi kan mäkla fred, och vi kan också arbeta med att förebygga konflikter som överhuvudtaget inte bryter ut. Och där har Sverige en lång tradition. Vi var med namn som Alva Myrdal, Inga Thorsson, Maj-Britt Theorin. Vi har haft fredsdiplomater som har under kalla krigets dagar och på 50-60-talen spelat en väldigt stor roll för att det inte bröt ut något kärnvapenkrig, utan att dåvarande stormakterna Sovjet och USA tvingades av världsopinionen och inte minst av då Sverige att vi la fram nedrustningsförslag i FN som sen blev nedrustningsavtal mellan stormakterna, och sen så, som du vet, så följer Berlinmuren och vi fick en följd av år med avspänning. Nu stiger ju spänningarna igen i världen, och det beklagar ju verkligen, det är ju en oerhörd förlust, men vi jobbar hårt nu från svensk sida på att få tillbaka en nedrustningsprocess. För vi tycker att det är faktiskt så i världen idag att det som satsas på militära upprustningar, det är 10 gånger mer än vad den rika världen ger till en fattiga i form av biståndsmedel. Och det tycker vi är en helt vansinnig prioritering av mänsklighetens resurser. Vi ska spinna vidare på det, men först vill jag vända mig till dig, Amir. Du är ju företrädare för en muslimsk religiös organisation, och internationellt politiskt så är det mycket negativt som förknippas med islam gällande terrorism och så vidare. Vad är dina reaktioner på hur internationella relationer och fred ska jobbas med? Först och främst så skulle jag vilja säga att kunskapsnivån måste ökas väldigt mycket. Många företrädare i olika länder, eller folket rättare sagt, blandar ju exempelvis alla de här terroristverksamheterna som uppstår runt om i Europa, USA och Kanada nu senast också, så blandar man det med religion. Och som en praktiserande religiös muslim så vet jag att det alls inte hänger ihop med min religion. För min religion säger att ta livet av en oskyldig människa är som att du har tagit livet av hela mänskligheten. Och om du räddar en människa så är det som att du har räddat hela mänskligheten. Och det finns inget tvång i religionen. Och när det finns sådana klara budskap så blir man ju väldigt vansinnig och arg också. På grund av att man känner att det finns en liten klick människor som har kapat vår religion och presenterar vår religion på det viset. Så jag tycker först och främst att man ska då förebygga den okunskapen som råder bland det vanliga folket framförallt. För när man är ute i sociala medier exempelvis eller möter folk ute i stan så får man ju oftast en negativ reaktion när man talar om att man är muslim. Så dialog anser jag är en väldigt viktig del. Att vi får presentera oss själva, vi får synas lite grann i media. Man måste ha en mer nyanserad bild av islam, inte bara islam och andra religioner också. För jag säger
Och jag har praktiserat det alltså, genom att läsa andra skrifter i religioner, att det finns ingen religion som förespråkar sådana dåd som de här extremisterna håller på med. Walter, terrordåd i Europa, i Afrika, i USA, i Kanada, i Asien, nästan överallt i hela världen. Men ändå så är det känns som att vi skapar i västvärlden en kontrast mellan offer här och offer någon annanstans. Vad tänker du kring det? Hur kan vi egentligen förstå att hela världen har samma problem och vi måste jobba kollektivt med det här? En verkligen viktig fråga, och jag vill börja med att säga att jag verkligen instämmer i och förstår vad Amer säger här om att det måste kännas fruktansvärt plågsamt att man står för fred och arbetar som Ahmadiyya församlingar gör runt om i världen för freden och på ett väldigt imponerande sätt. Jag själv har haft förmånen att arbetat i muslimska länder. Jag har varit rundreseledare för tema fritidsresor i Egypten och Turkiet och så vidare. Och där har jag ju sett en oerhörda gästfrihet man bemöts av vanliga muslimer. Fantastisk gästfrihet, och det liksom finns ingenting av detta som man möter i media, att muslimer mer eller mindre har blivit någon slags synonym för terrorister. Jag tycker det är fruktansvärt, och det måste vi hjälpas åt och upplysa mänskligheten om. Att det är, precis som Ahmed säger, det är en liten grupp som har kapat en världsreligion på 1 miljard människor, och låt oss arbeta med folkupplysning här. Det är det ena. Och sen det andra, när man då talar om hemska terrorister som då ofta kommer från Mellanöstern, ja, då glömmer man ju bort hur västvärlden har ett ansvar. Vi har ett oerhört ansvar för att det ser ut som det gör i världen idag. Vi har inte stått upp och stött demokratiska regimer och demokratiska rörelser på andra håll i världen. Låt mig gå tillbaka till 1953. Då hade man en folkvald president i Iran som hette Mossadegh. Och han nationaliserade oljan i Iran. Då så genomför USA via sin underrättelsetjänst CIA och den brittiska underrättelsetjänsten MI6 en kupp, alltså en kupp mot en demokratiskt vald president, och han störtas, och sen sätter man då in shahen som en envåldshärskare som bedriver en väldigt repressiv och grym regim med sin säkerhetspolis Savak, och så småningom, som ni vet, så störtas ju då shahen utav Khomeini-regimen. Men hela den här onda våldsutvecklingen, den har sin upprinnelse i västvärldens, USAs och Storbritanniens kupp mot en demokratiskt vald Mossadegh. Och så där ser det ut i ganska många länder. När man börjar titta efter så stöder västvärlden inte demokratierna i våra närområden. Vi kan titta på Egypten idag, där ju faktiskt det var för första gången någonsin så att en president valdes i ett demokratiskt val. Och det var då en som representerade det muslimska brödraskapet, och han valdes i ett som alla bedömde demokratiskt val. Och sen störtas han bara efter 1 år av en fältmarskalk al-Sisi, som nu sitter som en militärdiktator i Egypten och som stöds av USA och västmakterna. Så att jag menar, för att sammanfatta den här långa utläggningen, att det finns ett hyckleri när man från västsida säger att vi står minsann upp för demokratin, och sen finns det hemska terrorister. Och där är lite grann undertexten att då länder i Mellanöstern och på andra håll det är liksom människor som inte vill ha demokrati och så vidare. Och så är det ju inte alls. Vi såg ju under den arabiska våren med ungdomar som stod upp och slogs för demokratin. Och det är självklart så att om vi slutar att exportera vapen, slutar att stödja grymma regimer, repressiva regimer i vår omvärld, då kan vi också få en helt annan utveckling i andra delar av världen. Så västvärlden har ett stort ansvar för som det ser ut i Mellanöstern idag. Jag tänkte nu, om jag får flika in här, du nämnde vapenexporten här exempelvis, så det är faktiskt rätt i det Walter säger, för att
vilket muslimskt land har den kompetensen att utveckla de typer av vapen som IS, Al-Qaida använder idag. Varifrån får de här vapnen? Vilka är det som tillhandahåller de vapnen? Jag menar, de är ju egentligen som vildar, om man får uttrycka sig så. Som är i ett väldigt på en begränsad geografisk yta. Och ändå så får de tag i de mest moderna vapnen som finns i världen. Bilar också för den delen. Kompetensen också? Absolut, självklart kompetens kommer dit också, men vilka är det som tillhandahåller dem? Som Ahmadiyya muslimska samfundets kalif också har nämnt det flera gånger i olika parlament som han håller tal i, att det är jätteviktigt för de politiska ledarna runt om i världen att stoppa dessa mellanhänder. Om det nu inte är några nationer som ligger bakom, så är det upp till dessa politiker och nationer att stoppa de här mellanhänderna som levererar de här typerna av vapen. Och någonting är det som försiggår, men vad det är ju upp till makthavarna att se. Men hans helighet Hazrat Mirza Masroor Ahmad är ute runt världen och pratar om schyssta relationer mellan länder. Kan du berätta lite mer om det? Ja, visst, alltså, han har ju hela tiden påpekat att en av de viktigaste sakerna som man som ett land, alltså som makthavare länder ska göra, är att skapa frid genom att man är absolut rättvis mot sina medborgare. Först och främst satsa på ditt land. Se till att alla får det bra i det landet ni befinner er i. Och därefter så ska ni även be er ut och hjälpa och bistå de länder som har det svårt. Men i gengäld ska man inte säga att om jag hjälper ditt land så ska du ge mig de här sakerna i gengäld, som tyvärr många länder gör runt om i världen. Så det är återigen en slags hyckleri, kan man säga, precis som Walter nämnde här. Så det är väl en sak som framförallt det budskapet har gått. Och som sagt, jag kommer gå in mer på det senare, men om du vill tillägga någonting där också, Walter? Ja, gärna om det här med vapenexporten, för det nu ska ju regeringen då, svenska regeringen, lägga en proposition, ett förslag senare i år om restriktivare bestämmelser för svensk vapenexport. Jag då och Miljöpartiet, vi vill ju ha ett väldigt starkt förbud att exportera vapen till diktaturer. Vi vill egentligen inte ha någon vapenexport alls, men i alla fall att åtminstone att diktaturer och regimer som kränker mänskliga rättigheter, där ska vi inte ha någon vapenexport, punkt slut. Och sen finns det ju pengar i det här, det är ju det som driver det. Det är inte svensk säkerhetspolitik, eller säkerheten för Sverige eller säkerheten för länder vi exporterar vapen till heller många gånger. Att till exempel exportera JAS-plan till Brasilien eller Sydafrika, som i stora länder, regionala stormakter som inte hotas av någon av sina grannar, inte hotas av något. Ändå så ska vi då till dessa relativt fattiga länder exportera stridsflygplan. Vi tycker det är djupt omoraliskt. De pengarna behöver de här länderna använda till annat. Och det är för att gynna då den svenska Saab och krigsmaterielfabrikerna. Men det är trots allt bara 1% av den totala svenska exporten som är krigsmateriel. Så det är klart att det skulle gå att hitta alternativ produktion, att producera vindkraftverk och producera annat som mänskligheten behöver istället för att bygga vapen. Så vi tycker också att det egentligen är en brist på liksom industriell fantasi, att man fortsätter att bygga och producera vapen när det finns så oerhört mycket annat som Sverige med vår höga teknologiska kunskap skulle kunna producera. Så att, men här behövs det en bred opinion, och vi är väldigt tacksamma för vad ni gör här i moskén, Amer, och bilda opinion för detta. Och att fråga alla 349 som sitter i Sveriges riksdag, tycker ni verkligen det är moraliskt att skicka vapen till de här fruktansvärda diktaturerna som avrättar folk varje dag ibland och så. Och det tycker jag att man är visserligen med ett parti när man sitter i Sveriges riksdag, men man är också en levande individ som faktiskt har ett personligt ansvar. Så att jag tycker det är väldigt bra att de frågas ut, mina 348 kollegor också. Jag skulle vilja tillägga, Amir, att hans helighet också är ute och pratar om schyssta relationer kopplat till en koranisk princip där man även ska vittna emot sina föräldrar om de beter sig falskt, så att säga.
Och här kan vi ändå komma tillbaka till säkerhetsrådet, Walter, och se hur USA blockar vissa resolutioner som har med israelisk bosättarpolitik att göra genom historien eller andra brott kanske någon annan har gjort. Du har ju också träffat hans helighet både i London och Stockholm. Hur var ditt möte med honom och fredsarbetet som han gör? Vad tycker du? Jo, jag tyckte det var väldigt trevligt och väldigt imponerande, får jag säga, av att hans helighet och kalifen var så mänsklig, bemötte mig så avspänt och att det var en så levande dialog. Och jag tycker ju att det är ett helt underbart budskap där, kärlek åt alla, hat åt ingen. Vi skulle ha en helt annan värld om människor tog till sig, och inte minst makthavare, vi politiker, då hans helhetsbudskap. Och att han också gav stöd åt det jag driver mer personligen då, genom motioner, att vi skulle instifta en fredsminister och ett fredsdepartement i Sverige. Det kändes väldigt bra att kalifen också gav sig stöd till de tankarna. För jag tror vi måste som man ropar får man svar. Om det blir en kris i världen och alla börjar prata om att skicka JAS-plan och militära lösningar. Men om man har en fredsminister som säger, men vi kan göra så här istället. Det finns alternativ till de militära lösningarna. Då fick vi ganska snart en annorlunda värld, tror jag. Låt oss gå tillbaka till Mellanöstern och terrorism och det som anklagas för att vara en muslimsk terrorism. Al-Qaida exempelvis i första fasen och jihadisterna Walter och Amir på 70-talet i Afghanistan. Hur tränades de och hur fick de sina vapen? Det tror jag Walter vet mer. Faktiskt, vi har inte så mycket känner. Nej, just det. Nej, jag i det här laget en ganska gammal person, så att jag följde det där på 70-talet. Nej, men det är ju verkligen så att Osama bin Laden, han stod ju på CIAs avlöningslista. Han och hans gelikar ett tungt stöd från USA och deras underrättelsetjänster och från Pentagon, amerikanska försvarsdepartementet och så vidare. Det är ju ingen som förnekar, utan det var ett tungt stöd för att bekämpa då ryssarna i Afghanistan. Sovjet ockuperade ju då Afghanistan 1980 och framåt. Och då gällde ju kalla krigets logik, din fiendes fiende är min vän, så att amerikanerna var inte så nogräknade, utan alla som liksom bekämpade ryssarna fick stöd. Och sen vet vi hur det gick och talibanerna tog över Afghanistan och Osama bin Laden och Al-Qaida riktade sina vapen mot USA istället för mot ryssarna, och behöver inte dra hela den historien, men det ser vi gång på gång att amerikanerna, de är beredda, och västvärlden är beredda att stödja enligt den här väldigt enkla logiken, din fiendes fiende är min vän, så är man beredd att stödja sådana som absolut inte är demokrater. Och sen så heter det då, titta, de här hemska muslimska terroristerna som alltså har odlats fram tack vare. De har aldrig fått den här chansen och den här ställningen i världen om inte USA och stora delar av västvärlden massivt hade gett dem sitt stöd. Det är så alltså? Ja, det är så. Och det är inte jag som grön politiker eller någon slags tankesmedel långt ute på vänsterkanten som sitter och säger det här, utan det här är väl belagt av ledande amerikanska historiker och statsvetare på Harvard och Yale, alltså de här världsberömda amerikanska universiteten, och också de som har varit med har berättat, jo, det var så det här det gick till. Det finns en avhoppad CIA-agent som heter Robert Baer som skrev en bok Sleeping with the Devil, där han beskriver just de här sakerna. Hur USA bakom scenen ger pengar, massivt med pengar och vapen och resurser till de som sedermera blev då terrorister. Saddam, bland annat, som fick vapen av amerikanerna. Jajamensan. Som han använde mot iranierna. Ja. Men är inte det problematiskt nu här? I Sverige så är vi neutrala. Neutralitetsprincipen, vi behandlar alla lika. Men att vi ändå gömmer undan allt det här och gör det så enkelt för oss i svensk samhällsdebatt och säger allt är muslimernas fel. För det finns ju någonting som sker i Mellanöstern hela tiden. Det är krig, det är konflikt, det är imperialism och det är tagandet av resurser.
Det är klart att det finns någon frustration i de länderna också mot väst som riktas. Men om ett terrordåd sker så, men man hatar oss för att vi är den fria världen. Vad säger du om det hycklandet i svensk politik, i svensk media och allmän samhällsdebatt? Vad kan man göra åt det? Ja, det är ju bra att det finns sådana här tv-studier också, för jag tycker verkligen, som vi är inne på, att det har blivit något skevt i vår samhällsdebatt. Det har blivit nästan någon slags barnkammardebatt, de goda mot de onda, och de goda, det är alltid vi i väst, the west and the rest, och det är ryssar och det är muslimer och så vidare som är våra fiender. Jag tycker att man inte ska odla den typen av fiendebilder. Vi har en värld som hänger samman i orsakssammanhang. Vi har ett klimathot som hotar oss alla. Nu gäller det att samla mänskligheten, och det är klart att vi har ett ansvar i vår del av världen. Alla har ett ansvar, och jag tycker att media har ett väldigt stort ansvar, och jag hoppas ju verkligen att public service media, som ju ägs av oss alla och som inte ska tjäna några särintressen, att jag tycker vi har sett en tendens under många år att de bara hänger på vad kommersiella media kör ut för budskap. Och det är klart att det är lätt att sälja löstidningar för Expressen och Aftonbladet genom att skriva om terrorhot och stora rubriker, och så säljer man många lösnummer. Men det är väldigt oansvarig journalistik. Jag håller med där. Om jag bara nämner det arbete som vi håller på med, fredsarbetet, vårt samfund håller på med, exempelvis den här kampanjen som vi driver, Stoppa krisen. Det har ju pågått i 2 år, om man säger så, men det får ingen medial uppmärksamhet trots att vi är ute på gator och torg och har olika typer av program också, som även har sänds en gång i svensk television, svensk tv, SVT Forum exempelvis. Men mer än så får man inte så mycket stöd och reklam för ett sånt här, utan tyvärr så säljer det inte, om man säger så. Det säljer inte lösnummer om man gör goda saker. Det finns så många andra människor, inte bara muslimer, som gör så gott arbete. De hjälper till hemlösa och allt möjligt, men det får inte så mycket uppskattning i media av tidningar. För återigen, det säljer inte, utan oroligheter och kaos, det verkar vara det som säljer numera. Men du har ju bakgrund i ett land, Pakistan, där terrorism också har varit aktiv nästan efter 11 september. Och det har börjat komma till Europa också nu. Är det någon likhet mellan dessa? Du menar om det har börjat komma terrorister hit? Ja, så som i Frankrike, i Bryssel. Är det samma form av terror som sker i Pakistan och så? Alltså extremism finns ju överallt. Och vi har ju haft en ganska stor flyktingvåg också. Och jag måste säga att jag är väldigt glad över Sverige och även Tyskland som har tagit hand om så många flyktingar. Och de flesta flyktingar som har kommit, det är vanliga människor som verkligen har det svårt. Och sen kan det ju alltid vara något enstaka rötägg som också har kommit in, som har sådana extremistiska tankar. Och där finns ju ett ansvar som ligger hos landet också, att se till att man fångar upp dem på en tidig nivå. Försöker få de här människorna att bli integrerade. För den typen av problem som finns i Pakistan, det är ju extremismer, det är prästerskap som håller på med det. Det har ju tack och lov inte kommit hit än, men det finns också folk, det är inte bara muslimer som radikaliseras här. Jag har märkt en väldigt stor tendens nu de senaste åren där högerextremism håller på att gå uppåt väldigt mycket. Man radikaliserar. Det finns vissa bloggare och sånt som stödjer exempelvis att där fick de exempelvis i Holland, det var en moské som brann upp, någon som hade tänt på och såna här grejer. Så sådana problem finns det också. Ja, vi har ju Quebec nu senast. Ja, precis. Alltså, någon som gick in i en moské och bara sköt vilt. Och det är ju ingen i USA som har, alltså presidenten har ju inte sagt några ord om det. Det är som att man har ignorerat det. Däremot har ju människor i Quebec, jag läste i fredsringar, alltså inte då bara muslimer utan den katolska eller kristna majoritetsbefolkningen, att man står och går bildar mänskliga ringar runt moskéerna. Och så, den typen av mellanmänsklig solidaritet tror jag är oerhört viktig. Nej, de flesta människor är goda människor skulle jag vilja säga. Men jag önskar att även media tog upp det, om man säger så. Och sen även att
vissa politiker i världen, stora makthavare också, gav in sig och visade solidaritet. För Walter, nu när vi kom in på media så tänker jag att vi avslutar i media, kring media också. För att media har en enorm kraft egentligen som samhällsopinionsbildare hela tiden. Ja, så är det verkligen. Och känner du att media har svikit folket när man inte informerar korrekt eller förenklar saker och ting genom att bara prata om att det är muslimer och islams fel, allt som sker i Mellanöstern? Ja, alltså det är egentligen en grundregel att som politiker ska man inte anklaga media. Nej. Vi ska ju försöka ha någon vettig dialog med media. Men låt mig säga så här då att de har också ett väldigt tuffa anställningsvillkor idag, journalisterna. Det är egentligen ett demokratiskt problem att de sitter på korta vikariat och de har allt osäkrare anställningsvillkor. Och det är klart att det befrämjar ju inte att man vågar vara modig och skriva uppkäftiga saker. Vi ser också på korrespondens, antalet utrikeskorrespondenter, att de blir allt färre. Man kanske ska sitta och bevaka hela Asien och så vidare. Som en enstaka korrespondent är alltså helt omöjliga uppgifter. Så att vi måste nog tillsammans hjälpa upp situationen, att vi får media som får tid och möjligheter att verkligen förklara världen. Och public service, de ska ju inte tjäna en massa lösnummer, utan deras uppdrag är ju verkligen att vara folkbildande, och det får vi hjälpa dem att bli bättre än vad de är idag, för att vi håller på att få en alldeles för förenklad samhällsdebatt, och det hjälper ju fram högerpopulister och de som i sin tur ska svara mot högerpopulisterna och radikaliseras åt något annat håll, så får vi de här onda cirklarna istället för de goda cirklarna. Ja, vi avslutar där. Perfekt. Tack så mycket Walter, och tack så mycket Amer för ert deltagande i programmet. Som ni hörde så är fred ett brett och komplicerat ämne. Ingen verklighet är så enkel att man bara kan definiera muslimer eller en religion som ett hot eller negativt. Det som händer i världen i ett globaliserat samhälle har oftast anknytning i historisk kontext. Vi kommer i framtiden också ta upp det här ämnet med fred och diskutera djupare kring vad som finns och vad som inte finns i svensk samhällsdebatt och samhällsinformation, så att vi alla tillsammans kan utbilda varandra som man gjorde förr i tiden genom studiecirklar. Glöm inte att du kan följa oss på stoppakrisen.nu och titta på tidigare avsnitt, och även följa oss på social media med hashtaggen stoppakrisen. Tack så mycket för att ni var med och tittade.